Tjena, välkommen till Övrigt Glas med Svenska Ölkanalen. Grella skickat bärs. Nej. Närke Kulturbryggeri, det vet ni. Katalysator Rauchbock. En tredjedels liter. Okej. 33 alltså. 18 Platon Rökbock. Står det något? 8,5%. Skall förvaras svalt. Det har jag gjort. Den är lagom inte. Som sagt var grella skickat. Jag gillar ju rökbok. Antoppsnittet var 363. 363 var priset. Jag kör på mobilen nu så jag har ju fusklappen i mobilen. Jag försökte läsa innan och komma ihåg. Det gick så där. Den kostar pengar. Rökbok. Underskattad stil. Brukar bli bra. Och Närke, ja, ja det vet ni, de kan ju sin shit. Rökigt, obviously. Och rök tar ju ofta över och så gör den också här. Det är, man kommer liksom inte hitta blåbär eller fikon eller doft utan det är ju röken som tar över. Testa, hej. Tjock, balanserad, rökig. Balanserad? Bra! De gör ju aldrig något fel, Närke, så är det ju. Alltså det sticker inte ut, men den är kanon. 363. Det är för lite. Men jag kommer högre i ett betyg här. Hänger ut genom fönstret för jag precis i den vinkeln jag inte ser honom. Men han jobbar faktiskt fortfarande. Han har inte bromsat in här. 4,1. Det är ju fan supertrevligt. Tja, tack till er. Thank you.